Vart gröna där uppe i sina förut här. Nu är det helt förstörd. Ja, men. Hur stack den där? Bränt. Men det här vill jag inte ha. Den där hissen är mycket dåligt skick, så den här vill jag inte ha. Den här vill jag ha. Nu kommer han. Fortsätta med den här hissen. Gillen.
den är verkligen trasig nu. That's it.